Hej och varmt välkomna till Frihetsnytt och det djupa samtalet. Idag ska vi samtala med en person som ni faktiskt har antagligen sett här förut, nämligen Rickard Högberg. Varmt välkommen hit igen Tackar. Rickard. Det är Tackar. jättekul att ha dig här. Det var till succé förra gången med Trövligt. det du berättade. Och Rickard är ju då eller har varit chefredaktör och ansvarig utgivare för Dagens Industri i Ryssland. Just. Och det är det vi ska tala om idag. Men Rickard är också författare och konstnär och Just. det kommer vi in lite grann på de områdena också. Just Rickard, vill du börja med att berätta bara väldigt kort vem du är? Ja. Um. Min farfar ägde Sveabolaget och Silja Line och ASG och en rad andra företag. Så han ville att jag skulle åka till London och gå på en redarskola och lära mig sjöfart. Och då var jag just i min stora analystid då jag skulle upptäcka att kommunismen var väldigt dålig. Så att jag svarade, nej farfar, jag ska åka till Ryssland och krossa kommunismen. Och så blev det. Så blev det. Så ja. det var liksom det som var ditt mål? Det var mitt mål, själ. de här många ja. diskussionerna på, på skolgården och så vidare. Ja. Ja, och då åker man dit för att lära sig. Ja. Mm. Fantastiskt. Och då åkte du till Ryssland, lärde dig språket Jag... och sen så blev du kvar där i väldigt många år. Vet ja, mm. 33 år blev det totalt. Ja. Och då eh, eftersom det här ska handla då om Dagens Industri i Ryssland. Eh, alltså, berätta, hur kom det sig? Att jo, Ryssland... eh, Jag åkte över och startade ett eget företag som, som hjälpte igång då eh, andra västerländska företag. Och ett av de här uppdragen var att se om det fanns utrymme för Dagens Industri i Sankt Petersburg. Och då fanns det redan i, är i Estland och Dienes Business i Lettland eh, och man var på väg att titta på Puls Business och i Polen eh, och så vidare. Eh, och eh, Hasse Olsson ville då skapa ett, en rad, en ring med eh, affärstidningar runt hela Östersjön. Jaha, ja. Ja. Mm -hmm. Men det var ju egentligen inte det som var eh, eh, slutmålet egentligen. Utan slutmålet var att ha kontroll på den ryska Eh, sovjetiska då, eh, kommunikationen. Eh, media. Okay. Vilket år var det du flyttade dit och började ja, med det här? Första gången jag kom dit var 1981. Okej, spännande. Så att finnas i Ryssland var, för, för Dagens Industri, då var orsaken var helt enkelt att Eh, ja det var ju två saker. Ett då att man ville skapa den här eh, cirkeln med affärstidningar mm. runt omkring Östersjön och också kontrollera medierna i, mm. eh, i Ryssland mm. och påverka. Mm. Och Dagens Industri är ju och var då också Bonnierägt. Ja just det. Mm, kanske vi ska tillägga. Jo, men mm. uh, man måste veta vilka som man samarbetar med. Mm, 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 Och vad som det. händer om man inte samarbetar. Ja, ja, ja okej. Okay. Jag förstår. Men vilka var era största scoop eller liksom det som fick verkligen Dagens Industri att uh, ja, märkas, så att säga? Ja, um, jag fick ju då, kunde ju publicera. Jag gjorde ju som, som jag ville då med de här instruktionerna från de olika personerna som var över och coachade. Och efter ett tag så, så jag kan jag säga att vi tryckte tidningen i Lappinranta i Finland och körde in den på lastbil varje dag. Vi började med två gånger i månaden, sen blev det en gång i veckan, sen blev det tre gånger i veckan, sen slutligen fem gånger i veckan och vi hade då bättre papperskvalitet än alla de andra tidningar. Var det därför ni tryckte i Finland? Eller var... Just det. Där, dels därför att det blev klart bättre papperskvalitet. Vi kunde också ha rosa papper och det rosa pappret fick vara kvar så att det fanns risk annars bedömde Kjell Wågberg att pappret kunde stjälas på de andra tryckerierna. Nu ska vi ja. inte säga att det skulle ha blivit så men det var en av de riskmoment som vi diskuterade. Men vi fick ett fräscht papper och vi gjorde att, att vi fick upp Eh, prenumerationsantalet ganska högt väldigt snabbt. Mm -hmm. mm. Eh, och ett av de här eh, skopen, vi ska säga att dagens delavoy Petersburg som det heter det har att göra med alltså Dealing Petersburg, alltså att göra affärer, vara i delo. Eh, en av de största skopen blev ju då eh, MMM-affären. Och vad var då det? Jo det var slug eh, företagare i Moskva som då eh, gjorde ett eh, konfettiföretag men säljde, sålde aktier genom att göra reklam på TV. Vad, vill du berätta vad ett konfettiföretag är? Ja alltså det finns ingen substans i företaget utan man bara eh, säljer aktier. Ett pyramidföretag helt enkelt. Ja, jag tror de flesta vet vad en Eh, pyramidföretag. Efter. Mm. Mm. Och, eh, så att de gick ju väldigt snabbt rakt uppåt och eh, man såg då när reklaminslag när folk satt och fiskade. Ja, ah, jag tjänar pengar, jag behöver inte göra någonting. Jag kan sitta och fiska och ha det jättetrevligt. Mm -hmm. Och det var folk, eh, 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 mamma och pappa kom hem med, med MMM-aktier och säger jag har köpt MMM-aktier. Ja hurra skriker hela familjen. Va? Äh, ah, så på reklamkampanjerna? På reklamkampanjerna. Okay. Reklamkampanjsmästaren äh, var ju den som, som verkligen gjorde äh, grejen då och som, som lyckades få ut det här budskapet och det såldes ju massor med, den gick, gick som mm. raketfart. Och, och, äh, när vi då fick reda på det här så, så gjorde vi en undersökning om vad det fanns för substans. Jag hade då med hjälp bland annat av norska medieförbundet utbildat våra eh, journalister med resultat och balansräkning. Mm -hmm. Det var inte så där jättevanligt då i, i, i Ryssland. Och eh, Så att man gick ju igenom, vad fanns det för substans i MMM? Det fanns ju ingen alls. Så då eh, eh, gjorde vi då en, en rubrik som hette MMM konfettiaktier på hela löpsedeln. Då ska man komma ihåg att vi var de enda som hade löpsedlar i Sankt Petersburg. Om inte jag inte minns fel så hade vi 660 stycken. Vi var de enda som hade det för de man alltså? trodde inte på det. Nej, okay. Nej. Och sen så ville inte journalisterna bara skriva tre ord som de fick utav mig. Men det gjorde de efter ett slag. Därför jag ställde dem på andra sidan trottoaren så fick de se. Om man skriver 4800 ord på en löpsedel så syns det. Nej. Och då får vi då ett samtal ifrån MMM som säger att eh, om vi publicerar så kommer det gå väldigt illa för oss och det kommer hända otrevliga saker med redaktionen och med... med men då hade ni väl redan publicerat? eller? Nej, jag hade inte publicerat. Nej, nej, utan nej. de hade fått reda på det här i alla fall. ja okej. Okay. Okay. Ja. ja och, och, så att vi sa då, ja men det här är jättetrevligt att ni hör av er. Kan inte ni skicka, då var det fax som gäller kan inte ni skicka ett fax och, och skriva det här för att vi vill gärna publicera vad ni tycker. Det är väldigt viktigt för oss att få med allas åsikter. Vi står för allas åsikter. Eh, och då hände ingenting utan två tre timmar senare så ringer då Finansdepartementet och säger ungefär samma sak. Oj, det var snabbt. Ja, ja. Och, för de hade ju då mutat dem där på eh, Finansdepartementet. Och eh, vi sa samma sak, att eh, det här är väldigt intressant att ni hör av er. Vore tacksamt om ni kunde då eh, eh, skicka ett fax och skriva så att vi kan publicera här. Och glöm inte stämpeln. Alltså på Sovjetunionens tid så skulle man alltid ha stämpel. Mm. Ja, det är i och för sig tycker jag är rätt viktigt också idag, men det finns många lur och eh, så många lurendrejare. Och det gjorde de inte. Jag tror att de tog beslutet att Leningrad Sankt Petersburg det var för litet. Så att man valde att fokusera på Moskva. Jaha, så de bara struntade i det här? De, att strunt, ni publicerade de då. struntade i Okej, det här ja. Ja, och, och bara lade ner det. Jaha, vi, ja. eh, vilket innebar att vi räddade många pensionärers pengar i Sankt Petersburg. Ja, fantastiskt. Ja. Och, och det blev inga repressalier överhuvudtaget eh, efter det här då? Nej, nej jag tror att de, de, de gjorde de någon slags bedömning. Ja. Vad ja. de gjorde sen, det var att köpa en artikel i en konkurrenttidning mm -hmm. där de då talade om att vi var dumma och stygga och, och ja, mm. det var, vi var eländes elände. och så vidare. Och så vidare. Fantastiskt, Vilka, ja. men modigt att ändå våga gå vidare med det här tycker jag. Ja, det var ju därför vi var där. Ja, ja, jag ja förstår. Det, var, det var många sådana här affärer. Ja. Ja. <hör> du har nämnt den här teleaffären. Telia-affären ja. ja är det, jag vet inte om folk kommer ihåg det men du kanske Nej. kan ta i korthet vad ja, det handlade alltså, om? Telia skulle då in i eh, Ryssland och eh, man vill ju då, man ska komma ihåg att kablarna via KTH eh, går via Sverige, alltså den här kommunikationen som USA och alla andra länder i, i, runt om i världen har, den går, har åtminstone tidigare gått via KTH. Och då eh, ville man då se till att Telia gjorde ytterligare ett jobb i Ryssland för att garantera den här informationsbasen, för det var ju det som var det viktiga. Eh, och, eh, av en slump då så, så eh, fick, eh, ville jag ha tag på han som var VD där för att eh, jag ville göra ett samarbete med eh, Telia för att kunna distribuera Dagens Industri, alltså Del i runt om i Ryssland. Och de här skulle ju då ha en stor organisation så jag tänkte att då kunde vi segla, samsegla. Jag visste ju inte vad de höll på med just då. Nej. Och Så att jag ringde och sökte honom och sökte och sökte och så vidare. han hörde inte av sig och så vidare. Och så vidare. Och sen så plockar ju då eh, våra journalister upp det här att de höll på med, eh, massor med, med skumma saker och vad som, som händer då det är att de hotar en utav våra journalister i en livsmedelsbutik. Och då ringer jag till Hasse Olsson och så säger han jaha, jaha nej men okej, okay, jätteintressant. Då tar jag det med, med, med Maria Nivert och redaktionen. Och då blev det då första sidan och eh, uppslaget eh, där de då dementerar allting. Men det gjorde att de, de, de höll sig på plats. Även där så kom det då någon köpt artikel i någon annan tid där okay. de talade om att vi var dumma. Va? Ja, ni var dumma. Men, men ja. eh, jag tror där var det som så att eh, ge sig på oss i det fallet hade då varit för mycket för då hade man blandat in den svenska pressen och då hade du malt på för mycket. Mm. Ja. Mm. Det kanske följer glömska efter ett tag som det mesta gör om ja, man begraver ja. det. Precis, ja. Precis. Ja. Ja, spännande men, men alltså, varför ville Telia in i Ryssland? då? Eh, ja det var ju lite som jag förklarade. Det här var ju eh, man, man samarbetar med eh, Ericsson. Det är en del utav eh, kontrollen i hela världen. Ja, så Telia har ju varit duktiga på många avseenden att, mm, att mm, avlyssna bland mm. annat. Ja fascinerande. Men hur är det liksom att i Ryssland eh, vågar gå ut med sådana här saker? Är det, alltså, riskerar man inte mycket? Ja. Just när man ska avslöja korruption och vissa personer och sådär. Jo, det, det, har ju, det är ju ett antal då som har, har eh, förolyckats och, och så vidare. Men eh, det har ofta berört då militära eh, arrangemang och du har haft journalister som då har, har gått in och sökt på, på den militära sidan. Här var det ju som så att vi gjorde ju liksom nytta på det viset, plockade ju undan då eh, skumrastföretag och så vidare som ingen annan vågade kritisera. Eh, och eh, det, var, det blev ju till och med som så att vi fick besök av två stycken byggare som då eh, sa att de inte kunde enas och de ville inte gå till domstol för att då skulle de behöva då skulle domaren fråga, hur mycket betalar du? 20 000 rubel. Och du 40 000 rubel. Jaha, okej. Okay. Då får vi... Ähm, äh, ja, och så ökas budet hela tiden. Så de ville att vi skulle döma. Och jag tänkte, jag menar, vi är ju en tidning, vi är ju ingen domstol. <här> ja men Vi lovar att, att följa vad, vad ni beslutar, för, för ni är de enda som vi tror på. Så tänkte jag, ja, vänta jag återkommer imorgon. Ähm, och sen så tänkte jag, vi har ju branschföreningar i Sverige. Så då, då tog jag ett här standardprotokoll och standardstadgar för branschföreningar. Och sen så tillkallade vi då eh, byggmarknaden. Så vi samlade om det var 38 företag. Och så sa jag, nu får ni bilda ett branschråd här i Sankt Petersburg. Och eh, här har ni då stadgar som, som eh, Irina Maltseva eh, översatte till, till eh, till ryska från svenska. Hon kunde ju svenska så hon hade ju ett av uppdragen var ju att hålla koll på mig. Vem var hon då? Hon var min sekreterare. Hon var din sekreterare? Ja, ja de brukar behöva hålla koll på chefen. Jo, men ja. det var ju mer utav ett spionhänseende ja, än det ja. var att hålla koll på chefen i en positiv. Ah, jag förstår. Hon var jag väldigt förstår. duktig så då blir Där man ju Ja, <laughs> Okej, okay, så kan det vara. Ah, otroligt eh, intressant. Hade ni, har ni några andra stora avslöjanden som du vill berätta för oss? Eh, ja, jag tog ju fram här, nu ska vi se om så jag inte glömmer någonting. Uh, ja, FOMS hade vi ju. Mm. Eh, och, eh, det är alltså FOMS då för Federalna obesatina medicinska Och eh, det, innebär, det är alltså som sociala avgifter. Och det gänget på borgmästeriet då, som hade tagit in de här pengarna, de eh, mutade då polisen i eh, Moskva vid den här tiden. Det här är början på, på 90, alltså 97, 98, ja, någonstans där. Och eh, vad vi gjorde då var ju att beskriva det här och det för, försvann ju pengar från Försäkringskassan. Så att eh, vi fortsatte att publicera den ena artikeln efter den andra. Och eh, de, eh, det blev ju då ett antal hot och till slut tvingades då eh, Eh, Sankt Petersburgs åklagare ta upp det här. Och när det här väl då uppmärksammades, ja då ströps ju då olika krediter för ledningen. Så att ledningen blev ju då helt plötsligt tvungen att, att eh, stjäla olika saker för att betala de olika åtaganden som de hade. var vi, vi fick reda på det också. Så att vi arrangerade då en fälla och tog den här chefen för Försäkringskassan när han är på väg att stjäla en helt ny tandläkarutrustning. Oj, jaha. Och då åkte han in i fängelse. Ja, fantastiskt, det är riktigt fascinerande. Så att jag hade ett par riktigt modiga journalister Och den tiden. Ja. Ja. Och då DP då, nu kan inte jag säga vad det heter på ryska... Delavoj men... Ja, Just det. Hade ju också en egen tv-kanal och en radiokanal. Och... Ja, precis. Det var ju väldigt um, stora också på det sättet. Ja, det var ingen jättekanaler men vi, jag hade en gubbe på radio och en gubbe på, på, på TV som då gjorde eh, intervjuer, som gjorde eh, inslag och så vidare. Både då lite kort nyhetsrapportering eh, men det gjorde att vi kunde komma ut med, på flera kanaler och också eh, då samarbeta eh, med andra radiokanaler och så vidare, Stötta dem. Vi bytte ju ofta nyheter, vilket man inte hade gjort tidigare. Det var ju liksom en, en, ett nytt mm. eh, projekt, ett nytt sätt att agera. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd. Du Richard, du skrev ju en bok under tiden du bodde i Ryssland ja. som tog upp det här med hur man löser den låga, sjunkande nativiteten. Ja. Vill du berätta lite om det och vad, vad, vad var liksom Mänta, din tanke med jag, det? Ja, jag ska göra det. Jag ska mm. bara berätta att, att um, innan vi slutade så hade Dagens Industri i Sankt Petersburg 600 anställda. Tre, eh, 300 på Eh, redaktionen och 300 på distributionen. Och bara på redaktionen så hade jag 150 personer. Oj. Eh, och eh, Hasse Olsson, um, gruffade väldigt mycket om att jag hade 6 till 8 korrekturläsare. Det var inte en bokstav fel i det ryska språket. Eh, det var också som så att jag kunde då ställas till ansvars för sakfel. Då kunde jag få böter eller bli eh, anklagad, även fängelse, om det var direkta sakfel i tidningen. Så vi hade väldigt stor koll på vad som skrevs och vad som sades, så att vi hade kvalitet på det. Mm -hmm. Jag var i domstol 58 gånger och vann 57. När jag förlorade var det mot Zirinovski, Vladimir Zjirinovskij, den här nationalisten. Mm -hmm. Och då fick jag böta 200. Kronor. Vad handlade alla de här fallen om då? Eh, det, var olika, ja, det var framförallt eh, då eh, när de ansåg att vi hade skrivit felaktigt, felaktigt om dem och så vidare, att de hade blivit eh, felaktigt behandlade och så vidare. Ja, det var en skadestånd för ärekränkning. Jaha okej, okay. ja. men, men ni vann alltså eller ja, du, ja. 57 gånger av 57 58. gånger, ja. Det är helt otroligt. Därför att vi kunde ju då liksom publicera mm. ja. Det var till och med som så att vi tog en strid för Coca-Cola när eh, brandmyndigheterna då hade hela tiden lagt på nya lager utav eh, krav. Ungefär som det blir här i Sverige nu. Myndigheterna bara hittar på nya krav för att just deras organi organisation ska få större omsättningar. Eh, och så att efter eh, att Coca-Cola hade då tvingats att bygga nästan en halv eh, extra brandstation så eh, började vi publicera och eh, då hade vi en rejäl strid med brandkåren, men de förlorade. Och eh, sen kom ju då Coca-Cola till oss och säger ”Ja, jättetack för att ni gjorde det här”. Ja, alltså, kan vi få ställa en Coca-Cola maskin här? Så absolut inte. Vi är beredda att gå i döden för att ni ska kunna sälja era varor men vi skulle aldrig vilja röra dem därför att den här Coca-Cola maskinen nu sänker effektiviteten på, på, på min arbetsplats. Den är helt galna? <laughs> Sen, de åkte ut. Ja, de gjorde det. Ja. Fantastiskt. Ja. Men vad, vad kan man säga då, har du någon eh, känsla för hur rättssystemet funkar då i, i Ryssland? Nu Kinderallt. har det blivit bättre. Mm. Därför att lönerna har ju ökat och eh, man är mer mån om sitt, nu, eh, sitt rykte och så vidare. Så mm. att, att det har blivit klart bättre på många eh, olika områden. Men det är ju ingenting ja. som vi får reda på här om man läser mig med i Spring media. Nej precis. Nej, utan Nej. Det är ju en svartvit bild som hela tiden ska skildras. Därför. Ja, just det. Ja. Just det. Ehm, ja. Jo, äh, jo men nu vill jag höra om, om, om den här boken, boken ja. som ja, det var du som har så att, att Jag noterade då mm. att, att jag såg att födelsetalen bara trillade ner. Det blev färre och färre barn som föddes. Och så började jag läsa då, eh, litteratur om det här och upptäckte då att de så kallade demografiska instituten är ju fullkomligt styrda. Du får inga pengar om du inte skriver på rätt sätt. Och eh, då tänkte jag att då får jag skriva en egen bok. Eh, och nu har det ju blivit 20 och på väg att bli fler. Vad menar du vad, vad, om, om man skriver på rätt sätt? Vad var rätt sätt? Då? Ja, rätt sätt det är ju då att tala om att det är bra att födelsetalen sjunker ja. i västländerna. Ja. Ja. I, I princip så vill man utrota oss. Det här är ju liksom en, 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 äh, äh, en avsedd verkan. Ja. Och äh, det kommer en, jag kommer en ny bok som heter då äh, Old Europe äh, the evil replacement. Mm. Äh, vilket fall som helst så börjar jag skriva på den här och upptäckte då att, vänta nu, det här är ju ett jättestort område. Eh, och födelsetalen, det vill säga att varje kultur måste ha 2,1 barn per kvinna, per liv. Ja. Eh, så att eh, man tillsammans som par ersätter eh, både sig själv och sin make eller maka och så 10% för de som inte har några barn. Mm. Eh, och är det som så att man kan störa det här, ja då kan man ju göra eh, folkomflyttningar och det är just det som de här rikaste rika då vill, ha, vill göra för att kunna röstmaximera. Det handlar ju om att, att um, plocka in folk som kan rösta på rätt parti. Det handlar bara om röstmaximering. Ja, det är så. Mm. ja. Och kulturförstörelse. Eh, kultur, eh, man, mm. man vill radera ut en annan kultur. Varför? Ja man makten söndra och härskat här är alltså gamla babyloniska tekniker om hur man styr eh, makten i olika länder. Om folk då utbildar sig och det finns traditioner och så vidare, ja då raseras det ju. Mm. Eh, då, då, då kan ju inte man komma in och ändra på det här. Är det som så att folk inte har någon historia då är det jätteenkelt att med hjälp av mainstream media förvilla folk och få folk att tro precis vad mainstream media vill. Mm. Ja. Och det är den, den situationen som vi är i Ryssland nu. Vad som händer då är att jag skriver den här boken på ryska och på, sven, på engelska. Och sen skickar jag den till eh, 1200 eh, parlamentsledamöter i EU, EU-parlamentet. Och jag får 200 svar. Och eh, jag kommunicerar med 10 eh, stycken utav dem. Bland annat Giffel Hovstadt som då tidigare var Belgiens eh, eh, statsminister. Och vi hade ja, en halvår diskussion om hur vi skulle göra och så vidare. Och sen så, så skickar han ett meddelande och säger att Rikard, nu ska jag eventuellt bli eh, nummer ett i EU så jag måste fokusera på det, så att jag lägger tyvärr ner det här projektet. Aha, oh, vad synd. Jag fick även svar från Lettlands premiärminister som sa att det här är exakt vad vi behöver. Då ska man komma ihåg att Lettlands födelsetal då låg på 1,2 barn per kvinna. Det vill säga att man backade 0,9. Mm. Mm. Alltså fullkomlig katastrof. Det är ju död. Och vad som händer är ju då att, att eh, han, han hör av sig och säger att jag har då eh, kommenderat eh, min familjeminister att ta det här. Så att eh, din bok ska komma ut i skolorna här. och Så att vi ska lyfta med, folk, med befolkningstalet i Lettland till 2,1. Sen blir det nyval. Pop, borta. Den nya regeringen var inte ett dugg intresserad av det här. Nej, Nej. Okay. Ja. Mm. Ehm, och, ehm, ja, så jag har träffat folk runt omkring äh, också då. Ehm, man säger att man är intresserad men sen händer ingenting. Nej. Alltså det är lite lagom. Ehm, och sen skickade jag 600 till ähm, stycken till Och ehm, Uh, Inget svar. Uh, däremot så fick jag då påringning utav uh, talmannens kansli som säger att ja, men det här är ju jättebra. Då ska man komma ihåg att Ryssland låg då på ett födelsetal på 1,1 alltså 1,1 barn per kvinna per år och då hade man legat på 2,3 eller 2,4 innan uh, eller kanske till och med 2,6 därför man hade en barnlöshetsskatt på 12 ja i och med den här revolutionen då, 91, ja då togs barnlöshetsskatten bort mm. och då föll direkt mm. äh, födelsetalen. Mm. Ehm, utan det där är jobbigt, det får någon annan göra. Mm. Ehm, och, ehm, men det pågick en, en stor diskussion. Så att i Péthébourg var då med i den här diskussionen arrangerade seminarier och vi hade artiklar och så vidare och så vidare. Ehm, och, ehm, mm. Så det var en, vi tog del i, i Rysslands debatt om vad som ska hända för det var ju som så att det var fler eh, under den här perioden så var det alltså fler som hade dött än under andra världskriget. Mm. Man, och då samtidigt ska man ju komma ihåg att det fanns alkoholproblem etc. Man, man var förvirrad över den stora förändringen och det blev sämre ekonomi och så vidare innan det blev bättre. Eh, klart bättre. Och eh, Eh, jag får då det här telefonsamtalet från kansliet som säger att ja, vi hörde att du var intresserad av det här. Eh, från kansliet och i duman? Ja, Eller, just det. Ja, ja. Från talmannens kansli, jag, jag kände ja. honom. Ja. Han kom från Sankt Petersburg. Ja. Och, eh, så han säger, hej Richard, eh, jag hör att du är intresserad av det här, det är ju jättebra. Och så vidare. Vi klubbar igenom när det kostar 25 000 dollar. Alltså för så, dig? Ja, just Skulle du just ja, det. Jag vill för... ju ha det här. Ja. Ja, den som vill ha får betala. Jaha. Okej, oh, okay. jag, jag har inte 25 000 då. Nej men okej, okay, då har du fått erbjudandet. Hej hej, tack tack. Fint fint. <laughs> okay. äh, och och eh, ja, det var så det gick till då. Mm. Och så att, då talade jag med Maria Gurke som då var vår eh, eh, PR-guru på Delavoy, på Poteburg mm. på Dagens Industri i Ryssland, eller i Sankt Petersburg. Och hon säger, jag känner ju då eh, vice för eh, Sankt Petersburgs universitet. Han är då eh, barndomskamrat med Ludmila eh, ja, ja. ja. Vladimir Putins hustru. Ja. Ja. Mm. Så, eh, så vi träffade honom, jag drog det här och han fick ett antal böcker och så vidare. Och eh, han överlämnade sen det här till Ludmila Putina som då eh, till och med skrev ett brev till mig och tackade för att jag hade blivit mm. intresserad. Vad som händer då det är att, att eh, hon lovade då att tala med Vladimir Putin, vilket hon också gjorde. Vladimir Putin har tagit del av ä, debatten och talar med borgmästaren i Moskva som heter Luzhrov vid den tiden och de två kör igenom ett eh, barnökningsprogram med ett stort antal punkter, bland annat då att i Moskva så skulle man få 14 kvadratmeter till för varje nytt barn. Mm -hmm. alltså, och det var, det var ditt förslag, för jag tänkte just fråga det. Vad, vad var det du kom med för konstruktiva idéer i boken? Ja, det var ju bland annat då att se till att eh, man har eh, föräldrar, farföräldrar som får betalt för att de engagerar sig i sina barn. Eh, och också att man återställer den här eh, eh, att man jobbar med, med äktenskapen eh, och att man, man ser till att de som då eh, studerar får utbildningscheckar för att kunna studera vidare. Annars är det ju som så att du kastas in i arbetslivet, ja då kan du inte vara borta, du kan inte ta hand om, om att vara barn och så vidare. Mm. Eh, och, Eh, vi hade ett antal olika diskussioner om hur man då höjer det här. Mm. Intressant. Du, du var på det här att man får eh, extra pengar då för man... Eh... Ja och sen så, så i och med att jag är väldigt förtjust i medaljer så föreslog jag också att man skulle återta det här med att eh, man får en medalj. Så att Min före detta hustru har då fått medalj för, för hennes fem barn. Jaha, ja, vad häftigt. Ja, ja. Vi kan ta det vid ett separat tillfälle. Ja. Mm. Ehm, och ehm, så att ehm, Rysslands födelsetal, det vill säga total fertility rate, gick upp från 1,1 till 1,8 på nio eller tio år. Det här är alltså enormt. Ja, det är ju en, en riktigt bra ökning. Det är rejäl mm. ökning. Va? Mm. Ehm, Ja, man fick också, det föreslog att man fick olika vouchers för att plocka ut utrustning för barn. Mm. Barnvagnar, olika sängar etc. etc. Så också en liten del utav möbelindustrin tjänade på det. Ja, just det. Ja. Bara en fråga, vad hade Vladimir Putin för position på den tiden? Nu ska vi se, ja, då han var ju president då. Ja, då? Ja. Ja, Eller okay. om det var, han var statsminister. Ja. Han hoppade mellan dem. Ja, Okej, okay. ja. men en riktigt hög position i Gör alla det? fall. Precis, mm. Precis. Mm. Och sen var det som så att, vi, eh, det här blev ju väldigt lyckat, så att vi eh, diskuterade om att göra det här samma upplägg för Taiwan. Men då anpassat till den kinesiska en, taiwanesiska kulturen. No? Eh, att man ska akta sina föräldrar och farföräldrar och, och familjen och så vidare. Så det vävde vi in. Alltså vi hade ja, diskussioner i två år. Vi hade hjälp med av Ungerns eh, utrikesdepartement. Eh, mm -hmm. eh, det fanns en, en person som var eh, rådgivare till eh, Viktor Orbán som heter Benedikt och eh, Fantastisk människa, talar tolv språk eh, flytande, bland annat japanska och kinesiska och olika dialekter, Den, alltså, klassiska kinesiska också, koiyu. Äh, jätteduktig människa och eh, han hjälpte oss in där i Taiwan och vi höll på och så vidare och, och sen bara stendog det. Ja, och sen så två år, ungefär två år senare, då dyker Ungern upp med nästan ett liknande program. Jaha, ja. okay. Så mm, det är, det är det ju jättebra. På något sätt, ja. mm. Precis, mm. Så att, att äh, nu så, så så jag har till och med skrivit till, till familjeministern där och sagt att jag ser att ni använder mitt program, jag tycker jag är värd en, en medalj. Ja, eller hur? Det, det håller jag med om. Nej, men det här är ju väldigt viktiga frågor. Det här är Otroligt oerhört viktiga frågor. Som oerhört vi viktiga frågor. Men, men jag vet att du har, din bok eh, Old Europe, Shame on you, kommer ja. faktiskt till nytryck. Just det. Och den kommer du presentera på, på Svenska Bok och Mediemässan här den 20 augusti. Just det. Precis. Ja. Just det. Och eh, nu får jag hoppas att förlaget accepterar det men jag har alltså tänkt att ett utav målen ska vara att Norge ska få 10 miljoner invånare födda i Norge. Jaha. Du satsar på Norge där ja? Ja, ja Sverige är för trögt. Det är för trögt? Ja. <laughs> Okej. Ja, ja, ja. Vi kanske kan eh, se på Norge sen när de lyckas och tar efter där då? Då kommer det bli fart. Då kommer det bli fart ja. ja vi får väl se faktiskt. Ja, men fascinerande. Du, du, du har så många strängar på din lira, Rickard, så det är helt otroligt. Och du under tiden du bodde i Sankt Petersburg var du ju också med och byggde, eller du kanske var initiativtagare själv till att bygga en fästning. Just det. Um, Varför och hur kom ja, du på den det är tanken? Självklart, det gör väl alla när man börjar inse sitt, uh, sin historia. Alltså, um, Petersburg som då tidigare hette uh, Nyen. Alltså innan Petersburg hette Petersburg så hette det Nyen. Och, och eh, det här var då eh, ett antal eh, öar som var bebodda utav eh, finnar och finlandssvenskar och så vidare. Eh, Vad är det för tid du pratar om nu? Nu talar vi 1100-tal, 1200-tal och så vidare. Och sen så eh, kommer då Torgil Knutsson och sätter eh, den första fästningen som heter Landskrona, Landets krona, år 1300. Så att ni kan ju tänka på när ni kommer till en utav uppgångarna eh, på Mariatorget tror jag att det är. Där finns det Torgil Knutsons uppgången, Torgil gatan. Det kommer av det här. Okej. Okay. Eh, så han byggde då en fästning, Landets krona. Och det tyckte Novgorodbana var lite övermaga så man rev ner den. Eh, och sen eh, kommer man tillbaks eh, och bygger upp en stad som heter Nyen och Nyen ska då få en skans som heter då Nyen skans. Och den ligger i princip i... Eh, den ligger i, i gattet mellan eh, Svartån och Nevan. Mm. Ja, så att eh, Följer på Neva-prospektet, följer man den över bron, då kommer man till det här. Och till vänster så, så ser man då den här lilla fästningen. Och, eh, den, eh, vi hittade då fem stycken, sex stycken kanoner som då var sparade när eh, eh, Peter den Stora hade intagit Nyenskans. Och då gjorde han ett minnesmärke med de här sex kanonerna. Mm. Och de var inne på eh, det här området. De hittade jag och lyckades då eh, rekvirera. Bland annat tack vare Piotr Sorokin. Vilket område var de på? Var, var, var... Ja alltså Um, om man åker Neva-prospektet, uh -huh. ja, så precis över bron och till vänster, det fanns ett stort varv. Ja, men låg de bara där de, eller? Ja, de På... låg där. De, uh -huh. ja. Och eh, då tog vi dem och så gjorde vi eh, den här fästningen då, som, nu ska jag se om jag kommer ihåg rätt, de var 14 meter bred och 10 meter... 14 meter lång och 10 meter bred. Och sen så... så eh, la vi in kanonerna och så hög vi ut eh, bilden på Nyen Skans. Det var alltså på Nyen då. Eh, det var fem stycken kyrkor eh, i, i Nyen vid den här tiden. Mm. Och det var 600... Eh, jag ska se om det var 650 anlöpande skepp. Eh, 1600 var det, ja. 40 eller någonting mm. Mm. Okay. Eh, Och Tyska kyrkan var jag med och grävde ut tillsammans med Piotr Sarok. Mm. Han gjorde ett fantastiskt jobb. Sen ville Gazprom då bygga en jätteskrapa precis ovanför där och riva ner det här fina Jasså. monumentet. Aha. Det var ju som så att från Karelen så kom ju då skolor och besökte det här så det blev ju jättepopulärt. Mm. Eh, och Där står även mitt namn ingraverat. Mm, så det, är, det är en liten seger. Det är fantastiskt. Eh, och det var också jag som planterade den här eken. Eh, Peter den store planterade en ek som minnesmärke runt de här kanonerna och tänkte att ja, men då gör jag likadant så jag, jag och min chaufför vi planterar en, en, en ek där. Mm. Ja. Och, eh, sen ville ju då Gaspron bygga sin jätteskrapa med 150 våningar och så vidare. Men Dels var ju området för Sankt och dels så blev det ju då uppror i staden. Man vill ju inte ha en sån här ful jätteskrapa. Sankt Petersburg, det där får Moskva hålla på med. Det, liksom, det vill man inte ha. I, I Sankt Petersburg så är man i sted. man vill se vackra byggnader och så vidare. Så han vet, man vet hur viktigt det är. Så att, att, äh, det fanns liksom en begynnande äh, arkitekturupprorrörelse äh, i Sankt Petersburg. Och, äh, Fantastiskt, de verkar lyckas med mm. när de säger ifrån. Bättre än vad vi gör här, tror jag, många gånger. Ja, mm. äh, så att, den flyttades. Ja, ja. fantastiskt. Alltså, nu är jag ännu mer sugen på att åka till Sankt Petersburg. Ja. För nu måste jag ju se den här, den här fästningen och eken och, och platta med ditt namn såklart, Rickard. Ja, uh, jag själv kan inte åka tillbaks för att ja, vi satte väl ungefär 200 mafiosos i fängelse och sparkade en och en halv, kanske två guvernörer. Det också? Han eh, du med under de här åren? Ja. ja. Um, mm. eh, så det blev rätt. Och sen så finns det ju de som fortfarande vill hämnas. Ja, mm. okej. Okay. Jag Just... förstår. Mm. Eh, jag vet ju också att du har, du som jag nämnde då är ju konstnär och har gjort ett fantastiskt verk som heter Midsummer. Just det. Som hamnade på eh, tågstationen i, nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men... Finlandski Vaksal. Ja, just det. Finlandsstationen. Finlandstationen där tågen från Finland kommer in helt just det, enkelt. Precis. Ja. Och dit kom Lenin när han kom tillbaks. Då med stöd av de rikaste rika i världen. Men det visste ju inte folk då. Ehm, och ehm, därför så skulle då på den här platsen skulle det, då, det bli en, en fasadmålning. Eh, om när ledningen kommer in. Men om någon anledning så blev det inte det. Och jag var då eh, med, i, eller jag är fortfarande med i det ryska konstnärsförbundet. Och eh, eh, Albert Serafimovich Charkin som då var ordförande och var, hade varit ordförande i 30 år eller någonting i den stilen. Han tyckte att, ja men vänta, eh, den här tavlan, den kan vi hänga där. Den här tavlan eh, heter Midsummer. Och den handlar om eh, ett midsommarbröllop. Och den, eh, den är 88 kvadratmeter, alltså eh, 13,6 gånger 6,5 eh, meter hög och består mm, av nio delar. Mm. Och den gjorde jag därför att jag tyckte att eh, Karl Larssons då Midvinterblod är, är liksom, det var, nej det är inte riktigt vår stil. Va? Att eh, man eh, mördar då kungen därför att han inte inbringar tillräckligt med, med, eh, med Harvest med skörd. Mm. Mm. Utan det här blev ett bröllop istället. Så precis samma antal figurer, 36 figurer och olika hällristningar nedanför. och eh, eh, Tillsammans med, med en doktor Göran Henriksson så räknade vi ut hur solförmörkelsen hade då stått i Enköping på Herrebro på de här hällarna som vi räddade då 1988 från att sprängas bort utav Vägverket som då ville använda berget istället för att påla. Ja, så det där är en lång historia. Men vi lyckades rädda dem och även då eh, vi ändrade på e 6 dragning till Oslo. Jag behövde bara ringa dit och att att hej hej det är Rickard Högberg jag är hällristningskramare. Du behöver inte komma ner jag, du, alltså jag tror vi får ett till program där du berättar om alla andra saker du har gjort. Ja, ja. Och, och så att äh, äh, Då gjorde jag som så att jag begärde demonstrationstillstånd utanför Nationalmuseum och fick tillstånd och där stod den då. Då ska vi komma ihåg utanför äh, 88 kvadratmeter, mm. det blåser. Så då hade vi 40 ton med tyngder så att de in, att inte den här Eh, stora tavlan skulle då trilla mm. över någon. För då just, kommer ni ihåg Kristo som hade gjort 10 000 paraplyer i Japan som då hade lyft med, med, med mm. vinden och en stackars japanska dog utav de här. Så jag tänkte, tänk om det kommer någon, någon stackars japansk eller koreansk grupp då förbi och så säger smack ”schmack”. Mm. Så, så, ja. så att, eh, det var lite oroligt då men, men eh, eh, jag hade dansföreställning och ja, den stod där eh, en vecka. Mm, okay. ja. Men sen då på, på, på stationen där alltså. Så hängdes den upp ja. och då hade vi bland annat den framlidne Peter Meyer som var där och filmade och så vidare. Vi hade operasång framför och vid den här invigningen och så blev det som så att folk klagade då därför att brudgommen har ju stånd då. och då så, så det var verkligen så, det hade du målat medvetet. Ja, ja. Självklart. självklart. Det är ju problemet med midvinterblot. Du kan ju inte ha ett nationalmonument där lämmen hänger. Det innebär att det är tack och godnatt. Utan det måste ju vara liksom lite bättre stånd. Och det Klagomål, så då tänkte jag att då sätter jag upp en sån här Malevich svart kvadrat. Mm. Så att jag sätter upp den där. Och när jag står på den här stegen, det var ju ungefär kanske 8 meter upp eller någonting nästan, och ska placera den där, då kommer det tre stycken tunga damer. Och eh, som visar sig vara då eh, ledningen för järnvägstationen. Och så säger då hon i mitten som var bossen då, jaha, vad gör du för något? Ja, jag sätter upp en, en svart malevich eh, kvadrat här för, för, för folk har klagat. Och så hörs det alla tre, vi klagar inte. Uh -huh. okej. Okay. Uh, ja, och så, så säger hon då bara så här, men titta runt omkring här. Vad är det här? Då låg det luffar och folk liksom, uh, på bänkar och på golvet och så vidare. Det här, det är inga män. Det där, det är en man. Okej. Okay. Och då säger jag så här, okej, okay, uh, om jag får hundra underskrifter uh, så so, so tar jag ner den. Det får du om en vecka. Jag fick det om en vecka, plus hennes stämpel. Mm. Och du tog, tog ner den. den. Ja. Ja. <laughs> alltså en fantastisk Aj, historia. Underbar! Alltså. Ja. underbar. Ja, vadå, vad finns konstverket nu? Eh, nu så har vi lite olika idéer. Vi, vi eh, eh, har fått byggnadslov att bygga ett eh, Old Viking Museum där den här tavlan plus tre andra ska hänga. Så att eh, det här är på gång att den ska hängas upp igen men just nu så är den nedpackad tyvärr. Ja. Ja. Det, jag har en liten skiss på två, 2,72 gånger 1,28 som hänger i, i mitt eh, vardagsrum. Ja. Vi ska nog kunna visa en bild av, av den här ja, målningen just. också Precis. här i, i filmen så småningom. Så att, eh, vi, eh, ja, mm. Det här är någonting som måste göras ja. och så är det tänkt att det ska bli en allé med 56 stycken statyer, alltså, som är avgjutningar utav hällristningar runt om hela Europa. Ja, fantastiskt, ja, ni hör ju det. Vi måste ha Rickard på besök igen här ja. framöver för att det finns så otroligt många historier att berätta och otroligt många saker som du har gjort i ditt liv som är fascinerande och väldigt väldigt intressanta ja, roligt att höra. och verkligen sticker ut. Så att Eh, du får hemskt gärna komma tillbaka Rickard, ja. och det, det tror jag folk verkligen vill också. Ja roligt. Eh, har du något sista ord här innan vi avslutar den här intervjun? Eh, om? Om vad som helst? Ja, alltså att det är oerhört viktigt att alla hjälper till att öka eh, befolkningstalet i Norge nu till 10 miljoner. Ja, okej, okay. där hör ni, normen. Framför ja. allt då? då. Ja. <laughs> alla måste hjälpa till här. Ja, ja. Rikard, ja. stort, stort tack för att du ville komma och berätta om det här. Din tid i Sankt Petersburg. Ja. Ja. Vad roligt, roligt att komma hit. Mm. Ni gör ett jättefint jobb. Tack så mycket och vi kommer ses den 20 augusti på Just mässan. Det. Ja. Just det, välkomna. Mm. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Tack också för alla gilla och alla prenumerationer och alla vänliga kommentarer under våra filmer. Det uppskattas enormt mycket. Tack så mycket. På återseende.